tog en till robotträff från... Vette fan alltså, men... Behöver rätt desperat kurs hem nu. Okej. Inte undra på att jag inte hittade F4-an, han var ju precis bakom mig. Jag fattar. Jag tappar höjd lite för snabbt, skjuter ut mig. Fox 2 at 4000 gold. Allt för dåligt i alla fall. Vet jag kollar på radarvarnaren, fan han ligger bakom mig. Och jag tittar. Tittar, jag svänger och då ser jag att han ligger bakom mig fortfarande. Och tänker jag, fan den snubben kan inte ligga långt bort tycker jag. Titta, kolla 6. Då ligger han där. Precis. Det var så där nära döden upplevelse eller vad man ska säga. Iranierna har skickat upp fler jaktplan, men de lär in, i alla fall inte vara vårt problem. Jag noterar förresten att jag kan se hur många olika versioner de olika robottyperna har. Liksom det står Shells 0, Shells 1. Och just nu har de närliggande redan A4, vilket är jätteintressant med tanke på att jag inte ser liknande information på fartygen. Det hade nämligen varit jätteintressant om fartygen kunde få styr på robotarna liksom. Ingenting jag har sett får mig att tro att de faktiskt kan det. Du har en F4 på din sexa förresten. Ja, jag vet. Jag håller på att försöka att få honom att inte vara på min sexa. Han punchade hål i mig precis. Kan ha plockat dig på kanonen. Jo då, han plockade dig med kanonen. Jaha, men jag är i luften för det. Du har lite för stora skador redan. Tappar bort honom. Han är fortfarande på din sexa. Han har en bra Rio. Vad är för vektor hem? Vektor hem är... lite grovt, 1, 2, 3. Där har jag honom, ska jag se om jag kan. Han har bara en sparrow. Fox 2. Oklart om den, jo då, den sökte mot honom. Nu tänker jag bränna min sista soppa på att bli feet dry här. Gör så. Det är intressant hur många SM2 som MiG-21erna faktiskt överlever. Jag vet att jag gav dem jammer-konfiguration, men ändå de överlever jäkligt mycket. Vad snackar du om? Den är ju knappt skadad alls.
Ja, jag kommer in och landar på bana 12 här. Yes. Pontiac Gwen 1, Overlord, Bra, 341, Fork 150, at 25,000, flanking. Ja, nu helt plötsligt så blir du... Pontiac Gwen 1, Overlord, pop-up group, 022, Fork 100, at 1,500, flanking. Tror vi tar in klaffarna. Pontiac Gwen 1, Overlord, pop-up group, 025, Fork 100, at 2,500, flanking. Pontiac Gwen 1, Overlord, Bra, 037, Fork 120, at 11,000, hot. Pontiac Gwen 1, Overlord, Bra, 345, Fork 140. Styrsystemet gör ett bra jobb med att kompensera förlusten av skevroder tills jag tog ut klaffarna på max. Då ville den hela tiden rolla åt det hållet där klaffen saknas, eller skevrodret saknas. Så att jag får göra en liten höghastighetslandning utan klaffar. Yes, det finns inte så mycket mer att göra i det här uppdraget, så... Jag tror att jag återvänder till att skriva på det andra om du inte har någonting emot det. Ja, jag vill bara landa och... Ja, för fan. Snyggt här. Jag tänker inte neka dig den tillfredsställelsen. Nej, men det uppdraget kommer också vara mindre. Det kommer verkligen också vara den sorten... Alltså det här uppdraget... Jag tror att jag tänkte för stort när det kom till det här uppdraget. Jag tänkte liksom att det skulle ha allt. Ja, och det blir lätt för mycket då.